Detta är den starka GBH220D Professional. Med 650 watt får man många olika användningsområden. Den låga vikten gör GBH220D Professional perfekt lämpad för arbeten över huvudhöjd. Den kompakta konstruktionen gör att man kommer åt även i begränsade utrymmen. Med GBH220D Professional får man en hög borrhastighet. På så sätt underlättas det dagliga arbetet markant. GBH220D Professional imponerar också med 30% högre bilningsprestanda jämfört med andra borrhammare i minsta klassen. Den stabila blockkonstruktionen garanterar en lång livslängd. Upplev optimal prestanda i kompaktklassen med GBH220D Professional.